Fy fan, riktigt god lunch! Nu ska vi se hur det går för Martin! Men vad i helvete? Verktyg på golvet! Så här, Martin! Verktyg, lägga så här! Dyra, fina verktyg och bara slänga! Vad är det här? Vad fan är det här? Martin! Fan, håller han på med? Martin! Men Martin! Vi har ju pratat om det här! Jo, men det är ju polackerna som har tallat på. Jag tröstar ju bara. Du vet inte jag ser vad du håller på med. Du har ju ingen plan. Så här kan du ju inte göra. Skylla på andra. Ensam kvar!